Betygsskillnaderna har ökat markant sedan slutet av 90-talet och största ökningen i storstäderna. Det visar en genomgång som SVT Pejl har gjort. Det kanske beror på att de flesta orkar inte jobba eller något sånt, jag vet. Eller så beror det på att de inte tar skolan lika seriöst som de andra gör. Sen slutet av 90-talet så har betygsskillnaden mellan de grundskolor med högst respektive lägst slutbetyg ökat. Och inte minst i storstäderna. Där är skillnaden idag 108 meritpoäng. Vad tror du att det beror på? Miljön. Studiemotiverad miljö eller inte. Mm. Vilken betydelse tror du att föräldrarnas utbildningsnivå, hur mycket de har pluggat, har för hur det går för eleverna? Jo, jag tror det. Alltså det påverkar nog. Och visst spelar föräldrarnas utbildning roll. Den här grafiken visar betygsnivån för varje grundskola i Sverige. Den vita linjen är snittet i landet. På de röda skolorna så har ett snitt av föräldrarna endast gått på grundskolan, medan på de gröna skolorna så har minst en förälder högskoleutbildning. Det här visar en sammanställning som SVT gjort. Men Hussein Charour på Linnéskolan i Malmö tycker att ansvaret ligger hos eleverna. Det beror ju på vad du själv vill. Det är ingenting med föräldrarna att göra.